Jag läser ur profeten Jesajas bok. Natten ska vika där ångest nu råder. Det folk som vandrar i mörkret ser ett stort ljus. Över dem som bor i mörkrets land strålar ljuset fram. Du låter jublet stiga. Du gör glädjen stor. Det gläds inför dig, som man gläds vid skörden, som man jublar när bytet fördelas. Oket som tyngde dem, stången på deras axlar, förtryckarens piska, bryter du sönder, som den dag då Midjan besegrades. Stöveln som bars i striden och manteln som fläckas av blod, allt detta ska brännas, förtäras av eld. Ty ett barn har fötts, en son är oss given. Väldet har lagts på hans axlar, och detta är hans namn. Allvis härskare, gudomlig hjälte, evig fader, fredsförste. Väldet ska bli stort och fredens välsignelser utan gräns för Davids tron och hans rike. Det ska befästas och hålla sin makt med rätt och rättfärdighet, nu och för evigt. Herren Sebaots lidelse ska göra detta. Den här texten är en av texterna som vi alltid läser i jul. Men i år blir det ju en speciell jul. Nästan allt firande är inställt, eller minskat eller förlagt till webben, som det här. Ensamheten är ju känd för att vara särskilt påtaglig vid jul. Och i år så blir det nog extra svår för många. Gamla människor som inte kan få besök, riskpersoner som måste hållas isolerade. Det är en psykisk och social prövning. Och många mår dåligt. Vi har inte hungersnöd eller krig, men vi har en pandemi som vi vill hålla någorlunda i schack. Man får då försöka se vad som fungerar. Och det som kanske har varit till och med komiskt mitt i eländet. Och nu tänker jag på alla Zoom-möten och webbkonferenser. Vi är många som för första gången har använt dessa möjligheter och inte alltid varit jätteduktiga. Har ni sett Dyngbaggegalan? Stefan Löfven håller pressträff om USA-valet. Och deltagarna är helt ovana och ljudet sätts på och av till synes slumpmässigt. Statsministern försöker uthärda det hela med någon form av värdighet till vårt stora nöje. Eller mannen som glömt kameran på reser sig upp av prickiga kalsonger. Tja, bättre än inga. Barn kan också vara luriga när de vill ha uppmärksamhet. Och husdjur lika så. Som när domprosten av Canterbury spelar in sin webbandakt i trädgården och katten lapar först ur hans temugg och kryper därefter in under hans långa prästrock. Inte många kunde ta till sig hans välformulerade ord just då. Jag tror på att försöka flytta fokus bort från det som är besvärligt och tråkigt. Kanske till någon annan. Hur kan vi hjälpa någon annan eller minska risken för ensamhet hos någon annan i vår omgivning? Vad kan vi hitta på? Använd fantasin. Och omtanken och vänligheten smittar ju också på ett väldigt positivt och helande sätt. Och den uppenbara fördelen som man inte får säga. En del av oss har i vanliga fall ganska stora julkalas och släktkalas. Men alla gillar inte dessa fester. De kan ju vara ganska jobbiga. Och tillhör du den kategorin så njut av den här julen. Att utvecklas personligt på något sätt är också bra. Och det kan handla om studier, att bli bättre på sitt arbete, lära sig något nytt som att kakla, eller spela piano, eller träna upp den där bortglömda skoltyskan igen. Vad som helst som är kreativt och utvecklande. Det gör faktiskt att vi mår bättre. Men framförallt så vet vi att den här pandemin har ett slut. Och det känns hoppfullt.
En konfirmand sa: jag tycker ändå att det är intressant att leva i den här tiden. Det är ovanliga ord från en 14-åring. Men så kan man ju faktiskt se det. Som en historia att berätta för sina eventuella framtida barn kanske. Och årets julklapp, minns du vad det är? Ett stormkök, precis. För att människor umgås mer utomhus. Och så är det ju också bra ur beredskapsskäl, eller hur? Julbudskapet har i alla fall överlevt i 2000 år genom stormar, pester, krig. Och det om något är hoppingivande. För vi får tro att livet har en mening, även om vi inte har alla svar. Vi får tro att livet kan värderas helt annorlunda och att en enkel krubba duger till säng åt den bästa av oss. Vi får tro att det finns ett ljus i mörkret. Och nu tänds adventsstjärnan och den får lysa för hoppet och att det är på väg en ny tid som faktiskt är en förändring till något bättre.